I denna genomgång så ska vi ta och gå igenom uppgift 23.11. Då har vi rektangeln. Här har vi en rektangel. Och en kvadrat. Detta är kvadraten. En kvadrat har lika långa sidor. Har samma area. Så de här två har samma area. Och då behöver vi tolka det här. Vi ska bestämma sidans längd. X här. X ska vi bestämma. Och samma area, det vill säga då är det lika med varandra. Och när vi räknar ut arean på en kvadrat och en rektangel, då är det ju sidan gånger sidan, det vill säga x gånger x, är lika med arean på rektangeln, det vill säga då har vi x plus 4, då måste vi ha en parentes runt det eftersom det är ett uttryck, gånger den här sidan, det vill säga x minus 2. Och nu är mitt tips, när vi har multiplikation av parenteser, rita pilar. Jag som mattelärare gör det och det behöver du också göra för att inte missa något fel. Och då börjar man med att rita, här är ju inga konstigheter, det är x gånger x. Det är ju då x upphöjt till 2, inte 2x utan x gånger x är x upphöjt till 2. Är lika med, sen börjar vi att rita pil, x gånger x och det är ju då x upphöjt till 2. Nästa pil, då har vi x gånger en minus 2. Det blir minus 2x. Sen går jag över till nästa och ritar den här pilen. 4 gånger x, det blir plus 4x. Och slutligen den sista pilen, 4 gånger en minus 2. Då har vi olika tecken multiplicerat med varandra. Då får vi negativt minus 4 gånger 2 är 8. Nu har jag skrivit ut allting och kan börja jobba med det. Och då vill jag samla x upp till 2 på samma sida om likhetstecknet. Så då tar jag minus x upp till 2 på båda sidor. Och då ser jag ju att de här kommer att försvinna. Det vill säga på vänster sida om likhetstecknet har jag 0 kvar. Så 0 är lika med minus 2x plus 4x minus 8. Och minus 2x plus 4x, det kan jag förenkla till 2x. Det är samma sak som om jag skulle säga 4x minus 2x. Det är ju 2x minus 8. Och nu löser jag den här ekvationen med hjälp av balansmetoden. Jag har minus 8, motsatt räknesätt till subtraktion och addition. Det vill säga att jag tar plus 8 på båda sidorna om likhetstecknet. Och då kan jag ta bort de här. Så då har jag 2x är lika med 8. Och det står egentligen 2 gånger x. 2x är ju samma sak som bara att vi inte skriver ut det där multiplikationstecknet. 2 gånger x. Motsatt räknesätt till multiplikation är division. Så då dividerar jag med 2 för att jag ska kunna förkorta bort 2 och enbart få x kvar på vänster sida. Och då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. 8 dividerat med 2 är 4. Så x är lika med 4. Och då ser vi att den här är 4. Den är 4. Den här sidan är 4 plus 4, det vill säga 8. Och den här sidan är 4 minus 2, det vill säga en 2. Arean ska vi räkna ut i B. Det vill säga då så tar vi ju 4 gånger 4 som är lika med 16 kvadratmeter. Det ska ju vara lika stor när vi räknar ut arean på rektangeln här. Eftersom arena ska vara lika med varandra. Och det får vi. 8 gånger 2 är 16 också.